Har du någonsin tänkt på var vattnet du dricker kommer ifrån? Har du överhuvudtaget ens tänkt på att vattnet renas i stora anläggningar? Vi befinner oss i Borås, Sveriges 14:e största tätort, med sina dryga 100 000 invånare som utnyttjar vattenresurser. Det är 66 000 invånare som är anslutna till det kommunala vattensystemet. För att hela staden ska kunna få friskt vatten och inte insjukna i olika epidemier krävs stora anläggningar där vattnet renas. En reningsanläggning avlägsnar merparten av alla gifter, tungmetaller och bakterier. Häng med, för nu ska vi ta reda på hur vatten renas. För att vatten ska kunna drickas så måste det vara rent. Med ett vattenverk så kan man rena vanligt sötvatten till dricksvatten. Beroende på vattnets kvalitet så använder man sig av olika metoder för att rena det. Grundvatten är vatten som tas från underjorden och det behöver inte någon extra rening. Ytvatten är vatten som man tar till exempel från en sjö. Ytvatten måste renas för att kunna drickas. Vattnet går igenom ett antal olika processer beroende på vattnets kvalitet. Bland annat snabb filtrering, långsam filtrering, pH-justering och desinfektion. När vattnet gått igenom reningsprocessen tillsätter man antingen klor och sånt eller utsätter det för UV-ljus för att döda de sista bakterierna. För mycket klor kan vara skadligt för människor. Här är Sjöbo vattenverk. Tyvärr har vi inte tillåtelse att filma här inne på grund av säkerhetsskäl. Nej, det passar inte. Men här får vi filma. Oss på gästlösa avloppsreningsverk i Borås. Här rengörs Borås kommunala vatten. Varje dag renas enorma mängder vatten som har blivit nedsmutsat av människan. 30 000 till 50 000 kubikmeter om dagen för att vara helt exakt. Människor slänger dagligen massor av skräp i våra brunnar och toaletter. Detta är såklart skadligt för miljön och måste därför avlägsnas snarast möjligast. Först ut i processen är ett renskaller som fångar upp allt från kondomer och bindor till tamponger och tops. Det fungerar ungefär som ett durkslag när man lagar mat. Den fångar upp allt skräp. När renskallret har fångat upp det mesta skräpet flyter vattnet vidare till ett sandfång. När renskallret har fångat upp det mesta utav skräpet flyter vattnet vidare till ett sandfång. Där faller all sand och sten ner till botten och skyfflas bort av en skrapa på botten. Även fetter och oljor på ytan skrapas bort från bassängerna. När skrapan har gjort sitt rinner vattnet vidare till en försedimentering där stora biologiska partiklar blir till sandslam som sedan pumpas till en rötkammare där fordongas bildas. Så snart vattnet pumpas vidare till nästa station är det dags för biologisk rening. Biologisk rening baserar på mikroorganismer och bakterier som bryter ner biologiska material. Bassänger innehållandes bakterier syresätts för att organismerna ska kunna föröka sig och bli effektivare. Intressant att veta om biologisk rening med syresatta bassänger är att man sjunker i vattnet då densiteten inte är tillräckligt för att hålla uppe människokroppen. En enkel förklaring till hur bakterier arbetar är att de äter upp all biomassa. Jävlar och pissar de där. I den sista reningsprocessen används olika sorters tvättmedel och dessa medel måste filtreras bort. Detta görs i en kemisk rening. I en kemisk rening rensas vattnet på fosfater och kväve genom att binda dessa ämnen till andra, mer lättfiltrerade ämnen, såsom till exempel järnklorid. När alla ämnen har bundit sig samman rensas vattnet en sista gång, sedan är det redo för naturen. Här på Gästlösa har vi även Borås största stentvätteri. Här tvättar man stenar som skulle ut i naturen. Nej, riktigt så ligger det inte till. I själva verket är detta en biobädd där vattnet filtreras på samma sätt som det gör i naturen. Nämligen genom att låta vattnet rinna ner genom en bädd av sten och makadam.
Slutligen så rinner vattnet ut i ett vattendrag. Här i Borås rinner det ut i Viskan och så här ser det ut. Observera att plastpåsarna på trän inte kommer från linsverket.